Egentligen började ju Ellas Rögle-intresse när hon var 4 år gammal. Den här Rögle-hymnen kom ju. Hon sprang verkligen runt köksbordet där hemma och sjöng. Sen har hon ju velat kolla på Rögle varenda match de har spelat hemma på TV:n. Och vi har ju liksom gjort det till en mysig grej på kvällen att man dukade fram lite snacks och tittade på Rögle. Allt började för 1,5 år sedan på Ellas 5-årsdag. Hon insjuknade i feber, hade ont i magen och vi tänkte att ja, det är ett vanligt virus. Allt fortsatte och Ella började halta och vi tog kontakt med Helsingborg där de röntgade Ellas ben och trodde då att hon hade fått en osteomyelit som då är en benröta. Men Ella blev bara sämre och sämre. Efter det så fick vi komma till Lund och där togs ytterligare blodprov och det konstaterades till 90% att Ella hade fått leukemi. Hon fick nu cellgifter som det var jättetuffa biverkningar på. Hon kunde inte gå till slut. Sängliggandes i veckor. Nu behöver du inte gå längre, eller? Pappa bär resten. Nej, nej. Men till slut så, Ella hon ger sig inte så lätt. Hon gav sig inte, hon skulle ut och cykla korridorerna. Så där sprang vi i korridorerna med droppställningar med blodtransfusioner, det var cellgiftsbehandlingar och antibiotika på droppställningen. Jättetufft, men alltså hon krigar verkligen den här damen, alltså det är galet. Bit in i behandlingen började Ella titta på Rögle jättemycket. Det var verkligen så förra hösten och hela året, hela vägen fram till SM-finalen för säsongen. Så var vi med där hemma i soffan. Ella hon har ju sina favoritspelare. Och så nu har jag lett in på vissa. Här har vi grejer. Och har du någon hockeyklubba hemma eller? Vad står det på din klubba? Är det du som är kompis med Sar? Ella är ju ganska ljudkänslig så därför har vi inte kunnat ta hit henne till arenan tidigare utan vi har fått se alla matcher på TV. Men att vi får komma hit nu det är en stor ära och att Ella verkligen vill och klarar vara här det är stort för oss. Jättefint gjort av Rögle och Peter på visa, det är super, verkligen. Ella har 318 dagar kvar tills Ella är färdigbehandlad, vilket vi ser fram emot. Men vi tar fortfarande en dag i taget. Det kan som sagt förändras från dag till dag, timme till timme. Tack vare Barncancerfonden, stora jobb med alla insamlingar och så vidare, har gjort att Ella trots allt har klarat sig rätt så bra hittills här. De har kommit jättelångt i forskning, framförallt i barncancer, men där är mycket mer att forska på nu. Varje liten krona är värd hur mycket som helst. Man blir imponerad av barn, vad de klarar av, men de ska inte behöva uppleva det. Nej, barn och cancer hör verkligen inte ihop.